any favorite music? Jag har ingen favoritmusik, tror jag. Jag tycker om nästan all musik. Allt från hårdrock, gammal hedlig Kiss, så från 80-talet till klassiskt. Anything you're listening to lately that you particularly like? Ja, och jag har ingen aning om vad det bandet heter. Men visst har jag lyssnat på någonting speciellt, som att det var någonting jag spelade på radio här om morgonen som jag tyckte det här ska jag ta reda på. Det var någon ny typ av sound. Mellanting mellan rock och lite funk så. Det var bra, det var ett norskt band. Cool. Nu gör jag säkert bort mig. Alla vet vad det är utom jag. What's your favorite music? Or what are you listening to now, like in your iPod? Allt möjligt. Blandat. Blandat? Ja. Yeah. So that's like a mix of... A mix, yeah. Precis. Oi. Or something that you're listening... Coldplay. And have you seen them live? In the concert? 2 gånger. How many? 2. En gång på Globen och en på en utomhuskonsert. Wow. Jag är ingen riktigt bestämd musiksmak. Jag lyssnar på rätt mycket svensk musik. And what's your favorite type of music today? Or a song, special song or something that you like that you're currently listening to? Min nya favoritlåt är en sång av Leonard Cohen. Som jag inte vet vad den heter, men den kanske heter Hallelujah. What type of music do you like? All sort, utom death metal. Any favorite group right now or any song you're listening to? Just nu lyssnar jag på vad heter hon? Så jag glömde vad hon heter. Svensk eller? Melissa Horn heter hon. Lisa? Melissa Horn. Singer-songwriter. Is she Swedish? Ja. Melissa Horn. Cool. What's your favorite music? Great, thank you. And what kind of music are you listening to these days? Any special group or type of music that you like? Jag lyssnar på väldigt olika sorts musik. Jag tror just nu så lyssnar jag mycket på... Jag fastnar väldigt mycket för P2. What's that? P2 är en statlig radiokanal i Sverige som jag har hittat på senare år. Okay. And is it music or is it more talk or is it just music? Nej, P2 är en musikkanal. Okay. Både världsmusik och klassisk musik och allt möjligt. Cool. Favorite type of music? Rock. Do you have a favorite band? Or? Jag tycker om Takida och Green Day.